det började väl egentligen i december 2016. Då fick ni ett regleringsbrev. Känns som att saker och ting kommer lite baklänges. Men det är sånt som jag som inte är på Skolverket kan säga. Att det känns som att saker kom lite baklänges. För först fick ni en instruktion på Skolverket. Hur ni skulle göra. Ni skulle jobba som om det fanns en nationell IT-strategi. Yes, ja. Så är det. Men den hade ju inte kommit. Nej. Nej, och den har inte kommit. Vi lämnar ju förslag på den. Ni lämnade förslag, så det är liksom utanför er kontroll kan man säga. Ja, så är det. Sen väldigt länge. Mm. Så vi väntar på någon annan. Så är det. Ja. Det är närmare än någonsin har hört. Jag har också hört att det är väldigt nära nu. Väldigt, väldigt nära nu. I budgetpropositionen nu så skriver man faktiskt att man ska. Ja, så då, precis. Då kan och det är rimligt att tro att det skulle kunna hända inom ganska kort. Ja. Säger de som vet någonting. Men, å andra sidan har jag sagt det 1,5 år. Men vi har än så länge ingen IT-strategi. Men däremot så fick ju regeringen ändå för sig att ge er direktivet och börja fippla i kurs- och läroplaner. Yes. Så efter det att ni fick en instruktion så har ni också fipplat i kurs- och läroplanerna. Yes. Och med början hösten 2018, även om man får börja smygleka redan nu, ja, så är saker helt annorlunda. Så är det. Så helt annorlunda. Helt annorlunda idag. Men det är lite förändringar. Lite förändringar. Och tanken är att vi ska förstå vad farbrorstaten vill att vi ska göra. Ja. Ja, det är det vi tänker oss att den här ungefär 45 minuterna ska handla om. Ja. Något sånt där. Så när vi går härifrån så är målbilden, Lars, det är att vi har järnkoll. Mm. Jag tänker ju faktiskt lägga rätt mycket tid på stöd. I form absolut av kompetensutveckling kopplat till de här grejerna. Så att man ska känna att det är också saker vi ska göra. Exakt. Ja. Ja, men det är ju, det ska man ju då titta på. Vad har vi för behov? Komma fram till det. Och då ska man förhoppningsvis kunna finna någonting som Skolverket tillhandahåller som huvudmannen kan använda för att bygga den här kompetensutvecklingen som styrdokumentsförändringarna genererar. Yes, så jag hoppas att när ni kommer härifrån så ska ni ha det med er också. Att det finns stöd att hitta också. Du jobbar på Skolverket. Mm. Du har en bakgrund som skolledare och jobbade på huvudmannanivå på grundskola och gymnasium. Och nu har du ägnat dig åt att jobba jäkligt mycket med mycket om digitalisering och ledarskap, vet jag. Ja, så är det. Jag har en inriktning på det. Mm. Så jag är undervisningsråd på Skolverket och har då inriktning digitalisering och en viss nisch åt ledarskapshållet. Och det är det som jag har jobbat med egentligen när jag var verksam tidigare också i skolvärlden. Då lämnar jag dig åt ditt öde. Tack så mycket. Ja. Jag har jättemycket grejer egentligen som jag vill berätta om. Så jag hoppas att vi liksom ska hitta en bra styrfart. Jag har fått 40 minuter ungefär av Karl här. Och jag har packat på rätt ordentligt här med grejer. Jag tänker lägga upp det här på det här viset. Jag kommer att prata om den här strategin som Karl... Ganska kort kommer jag att prata om den initialt här. Varför så alla är med på lite grann var vi står. Och det är just av den anledningen där Karl säger att den här strategin som jag lämnar förslag på, som inte är beslutad förutom styrdokumentsförändringarna, den styr hur Skolverket ska jobba genom vårt regleringsbrev. För regleringsbrevet har man talat om för oss att vi ska jobba i linje med de här förslagen. Sen ska vi prata om den här styrdokumentsförändringen. Jag kommer att visa lite exempel på hur det ser ut. Många av er har säkert börjat jobba med det här och läst på ordentligt och så vidare. Och några kanske inte har kommit så långt. Men jag kommer att visa vissa exempel på det här. Brottstycken. Vi tycker inte egentligen jättemycket om att ta ut små delar ur styrdokumenten och visa upp dem. Men jag tänker försöka använda dem för att ge er en liten känsla för vad tråden är och hur strukturen är tänkt. Och sen tänker jag nog lägga mestadels av tiden att just prata om kompetensutvecklingsinsatser som vi har. Sånt som huvudmannen som är ansvarig för kompetensutvecklingen kan använda för att, som fortbildning. Men här kan även enskilda lärare och skolledare fatta beslut om att använda. Känns det bra? Härligt. Tack också Karl för att jag får dödens timme här efter lunch. Som statligt verk, det är ju perfekt timing. Så. Ja. Vi börjar med strategin då, så är läget är sådan pris som vi beskrev. Jag har lämnat förslag på det här och strategin är ju så utformad att den innehåller egentligen 5 olika delar kan man säga. Men den börjar med att klargöra en vision som handlar om att alla elever till 2022 ska utveckla en adekvat digital kompetens. Det är i det spåret vi ska jobba. Digitaliseringsmöjligheter ska svara, resultaten ska förbättras och verksamheterna ska effektiviseras. Det är någon form av grundfundament för hela den här strategiskrivningen och det som går igenom den som en tråd kan man säga. Och den har då en indelning i 5 olika delar. Där den första är styrdokument. Där vi då fick uppdraget att se över styrdokumenten och skriva fram digital kompetens och också undersöka hur programmering kan skrivas fram
Det uttrycks ju då specifika uppdraget. Sen är det en del som handlar om personalens digitala kompetens i den här strategin. Hur vi ser på försörjningen av den och vad som kan göras inom ramen för det här. Det gäller inte bara lärare, där vi skriver en del om lärarutbildningen, utan det gäller även skolledarna och rektorsprogrammet och såna andra instanser som står för en del av kompetensbyggande för personalen, som också då behöver riktas om för att möta behovet av digital kompetens. Likvärdig tillgång är en stor grej, där vi ser att det skiftar väldigt mycket. Den digitala klyftan mellan de som har möjlighet att jobba med digitalisering och de som inte har det blir tyvärr allt djupare. Och det vill vi genom den här strategin adressera. Det är också det som har väckt mest uppståndelse, kan man säga, när man pratar om att så här, om så här många år ska de här stadierna ha en-till-en situation och så vidare. Men det är alltså bara en mindre del av den här strategin faktiskt. Men är dock betydelsefull. Potentialen för undervisning och administration finns det ett parti som beskriver då, där vi ska försöka realisera potentialen som finns i digitalisering. Kopplat till undervisning, men även administration. Det finns indikationer som visar på att vi kanske kan hitta de första vinsterna när det gäller effektivitet och så vidare, mer inom administration kanske än inom just undervisning, som är vår kärnverksamhet. Forskning. Det här området har under lång tid haft mycket lågt, alltså väldigt lite forskning, empiri kopplat till det här området. Och det har varit ett problem, framförallt klassrumsnära forskning. Och det vill vi genom den här strategin också adressera genom att olika instanser får mer medel för att forska på det området, för att hjälpa oss att hitta rätt när det gäller när vi ska använda digitala verktyg, när vi inte ska göra det, och hur vi kan värdera digitala verktyg och resurser. Bland annat. Så det är själva indelningen på den här strategin. Och det som då är beslutat, det är den översta styrdokument. De beslutades ju i våras, och det är precis som Carl säger här, och som många av er säkert är medvetna om, det är alltså man kanske jobbar i linje med de här skrivningarna sen i juli, men juli 2018 så ska de då gälla. Och läget är sådant att vi väntar på beslut, och det ser ut som att det ska komma förhållandevis snart. Men det har vi i och för sig hört i tidigare omgångar också. Det är egentligen det som jag tänkte säga om den här strategin. Men det är alltså det som är lite väsentligt, är alltså att den styr hur Skolverket jobbar kring området digitalisering, trots att den inte är beslut. Om vi då går in på de här styrdokumentsförändringarna som är beslutade och tittar på en grundläggande del, eller ett genomgripande fundament för de här skrivningarna, handlar om fyra stycken aspekter av digital kompetens. Och då en första av dem är att förstå hur digitalisering påverkar individer och samhälle. Att använda och förstå den digitala tekniken. Förhålla sig till medier och information på ett kritiskt ansvarsfullt sätt. Och lösa problem och omsätta idéer i handling på ett kreativt sätt med användning av digital teknik. Det här är de fyra aspekterna som man tittar på. Det här är ju förändringar i stort sett i alla läroplaner och kursplaner. Alla stadier är berörda av det här. Förskolans läroplaner skrivs om nästa år. Vi hade redan förslag på förändringar, de som kommer att bakas in i de här nya skrivningarna. Som kommer nästa år. Men de utgår också från de här fyra aspekterna. Och det man har tittat på, de har tittat på ämnen och se hur kan man då skriva fram ett eller flera eller alla av de här aspekterna i just det ämnet. Vad är det som är relevant? Underlaget för det här arbetet, de här förändringarna, var väldigt, väldigt stort. Det gjordes ett mycket omfattande arbete kring referensarbeten och forskning kring de här skrivningarna innan man beslutade för hur ändringarna skulle se ut. Det var ett mycket omfattande arbete med väldigt mycket referensgrupper från forskning, från målgrupper i form av lärare. Egentligen alla yrkeskategorier som var verksamma i skolan har man haft kontakt med och så att säga, diskuterat och värderat den här styrdokumentsförändringen och hur de skulle kunna se ut. Nu tänkte jag ta fram några exempel då på hur det här ser ut i själva skrivningen. Om vi tittar då, så de blåa texterna, det är sånt som är nytt, som inte har funnits tidigare. Svart är sånt som behålls sedan tidigare. Och rött är sånt som har strukits. Läraren ska organisera och genomföra arbete så att eleven får använda digitala verktyg på ett sätt som främjar kunskapsutveckling. Det är en av de här grundläggande parametrarna. Och tittar man då på rektorns ansvar, så ser man en sak som har skrivits fram här. Det är alltså att undervisningen ska vara tidsenlig. Andra lärverktyg för en tidsenlig utbildning. Det skrivs alltså fram mycket tydligare i det här.
Och på förmiddagen så har man ju pratat en del om, berört i alla fall, det här med hur samhället digitaliseras i allt större omfattning. Alla dess delar egentligen. Det förändras och vissa sektorer av samhället har till och med transformeras som ett led, eller med digitalisering som drivkrafter. Den här förändringen sker också i skolan och kommer bara att accelerera och utleda. Och det behöver vi möta. Och det ska bland annat ske genom att utbildningen ska upplevas eller vara tidsenlig. Rektorn har också ansvaret att kontinuerligt ges möjlighet att dela med sig av sin kunskap och lära av varandra för att utveckla utbildning. Det är alltså egentligen inget val längre huruvida det ska finnas ett kollegialt lärande på en skola. Det är faktiskt framskrivet här nu att det ska vara så. Och det är en ganska viktig parameter. Den har inte direkt beröring med digitalisering, även om det just inom digitalisering har visat sig vara en väldigt viktig komponent för framgångsrikt arbete. Just kollegialt lärande som stöds av delnings- och samarbetskultur. Jag tänkte ta och titta på lite enskilda ämnen. Där vi har matematikämnet exempelvis. Jag tar fram det där eftersom många... Det är ju i de här ämnena, matematik, teknik framförallt, som de största förändringarna. Men även samhällskunskap och svenska har fått ändringar. Lite olika beroende på vilka stadier vi pratar om. Men i matematiken så pratas det väldigt mycket om programmering. Och det måste vi beröra här. Och då finns det en viss form av stegvis utveckling i de här skrivningarna som är tänkt över stadierna. Där i årskurs 1-3 då, som exempel då, handlar om entydiga stegvisa instruktioner. Hur det kan konstrueras. Symbolers användning vid stegvisa instruktioner. Det här går alldeles utmärkt, som många har sagt, vet att göra utan digitala verktyg. I form av dansprogrammering och andra typer av stegvisa instruktioner som man kan ge till varandra. Exempelvis. Årskurs 4-6 då kommer algoritmbegreppet in. Och programmering i visuella programmeringsmiljöer, eller blockprogrammering som det också benämns av vissa. Går vi vidare upp och då i årskurs 7-9. Fortsatt arbete med algoritmer och programmering i olika programmeringsmiljöer. Och ska man hårdra det så finns det väl inte jättemånga olika, men exempelvis då så bör man kanske prova på textbaserad programmering i det här, på den här nivån. Och också att börja fundera på hur algoritmer kan vara en del av problemlösning. Och sen då kommer på gymnasienivån så handlar det om att försöka applicera de här kunskaperna kring programmering och problemlösning i mer realistiska situationer. Så där finns det en viss sekvens, en viss utveckling som är tänkt över tid i styrdokumentsförändringarna. Tittar vi på samhällskunskapen då, så finns det motsvarande tanke om utvecklingen över de olika stadierna. Där man i 4-6 handlar om betydelse för individen, mycket kring individen. 7-9 så handlar det mer om samhället, betydelse för samhällsutveckling inom olika områden, arbetsmarknad och infrastruktur. När vi kommer upp sen på gymnasienivå så handlar det om demokrati, politik och arbetsmarknaden. Och hur digitalisering påverkar det. Hur påverkar algoritmer våra mediekonsumtion exempelvis? Hur kan våra mediekonsumtion styras av algoritmer? Ganska komplicerade saker som många samhällskunskapslärare tycker är ganska utmanande. Och är väldigt komplext. Så det finns ett antal, det finns skrivningar också i stort sett då, i alla ämnen i det här fallet. Och där i svenskan handlar om multimodalt arbete exempelvis. Skolbibliotekariernas och skolbibliotekens roll för att bygga digital kompetens framskrivs också ytterligare. Så det är förändringar som i stort sett varje yrkesroll i skolan behöver sättas in i, och varje ämne. Och det kommer att generera kompetensutvecklingsbehov. Det är ställt bortom alla tvivel i varje skola. Inte kanske för alla lärare, för många lärare kommer de här förändringarna att rymma sig inom ramen för att man håller sig ajour med sitt ämne. Men för många kommer det vara ganska utmanande. Sånt som är kanske till och med gränsat till fortbildning och inte kompetensutveckling. Om vi tittar då på de kompetensutvecklingsinsatser som vi har på gång då just nu, så har vi, jobbar vi på många olika täter där för att ge stöd i det här. Jag tänker börja med att egentligen rikta mig till de skolledare som är här. Hur många sådana har vi på plats här? Huvudmän och skolledare? Ja, ganska stort. Vi ger förslag på hur man kan arbeta med sin personal in i de här styrkommensförändringarna, just syftande till att reda ut vilka kompetensutvecklingsbehov som personalen har. Och då har vi tagit fram något som vi kallar för diskussionsunderlag som finns tillgängliga på den här länken. På den här länken så ger vi också förslag till skolledare och huvudmän på hur man kan organisera för den här processen.
hur man kan organisera för att ta till sig de här förändringarna och identifiera kompetensutvecklingsbehov. Sen rekommenderar vi verkligen att ni går in och tittar på, så slipper man säga tänka allting nytt och allting helt själv. Det finns ett förslag där som man kan ta i sin helhet eller anpassa efter sin lokala kontext. Och en central del i de här förändringarna är det som kallas för kommentarmaterial. Och kommentarmaterial, de är tänkt att sätta mer ord på vad de här styrdokumentsförändringarna som jag precis visade kort. Vad är det för tankar bakom det? Vad är det för avvägningar man har gjort? Vad är det för beslut som har fattats på väg? Avgränsningar och så vidare. Så kommentarmaterialen är väldigt värda att läsa när man går in i det här arbetet med styrdokumentsförändringar. Det till höger där, det är ett exempel på då det här diskussionsunderlaget för just grundskolan. Finns för olika stadium. Även för fritids- och förskoleklass. Och det första momentet här då som personalen går igenom. Vi har nämligen tagit modellen ifrån matematik- och läslyften och stoppat in den i det här arbetet med styrdokumentsförändringar. Det ska finnas det var en modell som man till stor del känner igen. Där då läraren först gör en egen förberedelse genom att läsa just kommentarmaterial, som sitter vänster där. Vi har också producerat filmer där de som jobbar på läroplanen, i det här fallet är Maria på bild där, som har jobbat med skrivningarna om digital kompetens. Där de pratar och i en intervju då, försöker förklara och sätta mer ord på hur det är tänkt med de här förändringarna, vad de ska leda till och vilka avgränsningar och beslut som är fattade på vägen. Sedan så träffas man kollegialt då, är tanken, i den här processen kring det här diskussionsunderlaget. I grupper på 3-6 personer exempelvis som man har delat in sin personal. Och då jobbar man igenom det här utifrån ett antal diskussionsfrågor och reflekterar över vad man har läst och sett och hur det påverkar. Sedan så är tanken då att man försöker applicera någon av de här fyra aspekterna. Det finns en uppgift beskriven i diskussionsunderlaget som där man då tanken är att man tar någon av de här fyra aspekterna och försöker applicera dem i en kommande lektionsaktivitet som man har. Lite samma, ni som har gått matematik och läslyft och så vidare, lite samma tanke här som kommer tillbaka. Vi testar i en lektionsaktivitet. Försöker se vad vi kan göra för någonting i linje med de här aspekterna. Och sedan då en gemensam eller egen reflektion efteråt kring det där. Och det här är en process som sen kan fortsätta om man vill. Det får man anpassa lite lokalt i hur grupperna ser ut. Men det här är det här tänkta förfarandet i det diskussionsunderlaget. Så här finns ett bra stöd för att jobba med styrdokumentsförändringarna med sin personal. Och på slutet här också i den här reflektionen då, så är tanken att man då också ska tänka till kring okej, vad har jag för kompetensutvecklingsbehov? Reder jag ut det här själv, de här förändringarna, och kan bygga min kompetens som lärare för att vara verksam i linje med de här styrdokumenten? Eller behöver jag kompetensutveckling, fortbildning? Och så får man stöd där för att titta då på vad finns det för någonting närvarande just nu på Skolverket. Som förhoppningsvis kan stödja och räcka till. Jag tänkte gå in nu och visa då på dels kompetensutvecklingsmaterial som vi redan har på plats. Som finns redan. En del och sådant som är på gång. Och så ska jag ge en liten hint om vad som kommer lite längre fram också. Om vi ser till det som finns på plats då, så finns det ju, ni känner ju till våra modulkoncept från matematik och läslyftet tror jag, där vi paketerar då kompetensutveckling i samma form med ett A, B, C, D-moment, precis som det här 1, 2, 3 momenten som jag visade här innan. Och där har vi ett antal sådana moduler som just riktar sig kring digitalisering, olika aspekter av den. Den första heter kritisk användning av nätet, sedan har vi leda och lära i tekniktäta klassrum. Leda och lära i tekniktäta klassrum, det är lite som en ingångsmodul kan man säga. För den som kanske precis har precis har fått möjlighet att jobba en till en eller kanske att det är på gång. Man är ganska ny på den här arenan och jobbar med digitala verktyg. Då är den här tänkt för dem. Det handlar ganska mycket om att värdera olika lärresurser och verktyg där vi ser att många lärare kämpar. Vad är en bra app att använda exempelvis om man använder en lärplatta? Hur ska jag titta på digitala läromedel och så vidare. Digitalt berättande, det är lite grann kanske som kan man tänka sig som en liten fortsättningskurs som handlar om multimodalt arbete, publika arbetssätt och de bitarna. Mycket om digitalt berättande. Sen har vi säker användning av nätet och där går det ganska mycket in på elevernas nätanvändning.
Mycket om nätetik, sådana svåra frågor, men också hur man kan tänka om sin personliga integritet och säkerhet på nätet. Kritiska användning av nätet och säker användning av nätet, de är lite mindre omfattande än de andra två i mitten. Så de går på halva tiden ungefär. Så de där grejerna är redan på plats och finns publicerad på vår lärportal, ladportalen.skolverket.se. Den är också ser att allt det andra materialet nu är förflyttat om ni inte har sett det i matematiklyft och läslyft och annat. Här finns också moduler inom exempelvis matematiklyftet, digitala verktyg för matematik. I läslyftet finns, kommer jag inte riktigt ihåg vad den heter, men digitalt textarbete tror jag den heter, inte minst fel. Så det finns moduler kring digitalisering på andra ytor som är på plats också. Om vi då går in och tittar på vad som är på gång nu, så kommer jag först att adressera programmering. Och det är där som vi tänker att det största, det är det här som många har pratat om, eftersom det är något som är väldigt, väldigt nytt för många. Och mestadels så berör ju det här när det gäller styrdokumentsförändringarna konkret i matematik och teknik och till viss del samhällsvetenskap. Men programmering är någonting som man kan använda i alla ämnen egentligen. I Skolverkets stora undersökning IT i skolan 2016 så var programmering den tredje mest efterfrågade kompetensutvecklingsinsatsen från lärare, oberoende om det var grundskola eller gymnasium. Så den var väldigt efterfrågat, och inte bara då från matematik och teknik. Alla lärare ville veta mer om programmering. Vad är det här som alla pratar om för någonting? Vad handlar det om? Varför har det hamnat på agendan? Därför då så har vi jobbat fram en insats nu som heter omprogrammering. Och det här är en webbkurs. Så den här genomförs inte i den här modulformen som ni såg tidigare här med de här modulerna som vi har. Utan den här kommer vara en webbaserad kurs. Många har gått den här betyg och bedömning från Karlstad universitet. Några som gjort det? Ja, några, så det var några få. Den är ju väldigt populär. Vi kommer bygga ganska mycket på den kursen när vi tar fram det här materialet. Men den här tänket, den här kan man gå igenom individuellt, men vi föreslår att man helst gör det i en grupp på skolan så man kan ha samtal och diskussioner kring materialet. Den riktas alltså till all personal, skolbibliotekarier, sjuksköterska, alla som vill veta mer om programmering riktar den här sig till. Vi kommer att ha en, den här är ju väldigt efterfrågad, och vi kommer att ha en beta på hela 500 personer som kör igång den 30/10. Vi måste nämligen testa vår tekniska plattform som är helt ny för det här, och vi måste göra det i en tvåstegsraket. Men vi släpper på så många som 500. Sedan i januari så kommer resten av vem som helst som vill ha tillgång till den här att kunna gå in och ta del av materialet. Den 30/10 klockan 09:00 öppnar anmälningen till det där, och det blir de 500 första som får en plats. Vi är tvungna att göra så här för att testa våra digitala plattformar för den här typen av kurser tyvärr. Vi hade gärna släppt på alla. Den här insatsen är indelad egentligen i 8 stycken olika steg. Det handlar om programmering historiskt och idag. Man får prova på programmering, man kommer inte alltså egentligen att lära sig programmera här. Det handlar mer om att prova på och få en bild av vad det är för någonting. Få en djupare förståelse av vad det är för någonting. Titta givetvis på läroplanerna, ord och begrepp, programmering i skolan och programmering i framtiden och hur jag går vidare. Den är alltså tänkt för alla. Carl Hitt har varit med och bidragit med materialet här. Karin Nygårds, Linda Manila, Peter Parnes, Fredrik Heinz. Så vi har, ska vi säga, ganska högkvalitativt material i den här insatsen. Vi tror att många kommer att uppskatta. Och vi tror att det kommer att bli väldigt bra. Den är tänkt att ta i anspråk ungefär 14-16 timmar totalt sett. Den är man går igenom. Man kan välja att göra den i sitt eget tempo. Sen så har vi då programmering och hur det belyses inom exempelvis matematiklyftet då. Och då kommer det komma nya moduler som heter matematikundervisning med digitala verktyg som tas fram av NCM. Och den kommer i december 2017. Det finns redan en sån, nummer 1 då. Men det här kommer 2 som kommer ha en viss vinkel mot just programmering och algebra. De delarna som handlar om algebra som redan finns publiceras kommer att uppdateras eftersom det finns skrivningar om algoritmer i styrdokumenten som inte adresseras där, och det kommer under våren 2018, så fort vi bara är färdiga med. Så där finns material då riktat till just matematiklära.
I teknikämnet då så kommer också i modulform digitala världen i januari 2018. Den handlar om elektronik, styrning och programmering med utgångspunkt från styrdokumentsförändringarna. Och den är på plats i januari, hoppas vi, om allting går som det ska. Naturvetenskap för både då högstadiet och gymnasiet, digitala verktyg i naturvetenskap, januari 2018 också. Om vi tittar då på de det lägsta stadiet, så att säga, förskolan om man kallar det ett stadium. Där har vi också sett, i och med att styrdokumentsförändringar kommer nästa år, så vi vill försöka ligga ännu mer på förkanten än vad vi har gjort i de högre stadierna. Därför så jobbar vi redan nu med en insats där kring förskolans digitalisering. Och tanken är att den kommer förhoppningsvis samtidigt som styrdokumentsförändringarna kommer, att det finns kompetensutveckling på plats redan när styrdokumentsförändringarna kommer. Det skulle vara första gången Skolverket lyckas med sånt, så vi hoppas att det går i morgon. Men det kommer att handla om digital kompetens, didaktisk kompetens, alltså att välja vad jag ska göra och när jag ska göra och när jag ska använda olika digitala verktyg och resurser. Vi ser att i våra undersökningar att många i förskolan kämpar just med sin egen digitala kompetens, och den blir lite av ett hinder för att våga hoppa över kant. Så vi kommer att försöka adressera den insatsen. Vi ser också att förskolan har haft väldigt mycket referensgrupper kring hur modellen ska vara. För den här kommer inte förmodligen att bli paketerad, eller den kommer inte att bli paketerad i modulform. För det ser vi att det är lite komplext med tanke på hur arbetssituationen ser ut i förskolan att reda ut det. Utan här kommer det vara mer att det kommer att vara uppdelat i en teoretisk del och en praktisk del. Och den praktiska delen ska vara en del av sitt kontinuerliga arbete i förskolemiljön. Vi ser också att det är en väldigt spretig målgrupp. Allt från väldigt unga, kanske inte utbildade, till de som har varit med länge och har mycket utbildning. Så individuellt och kollektivt kommer det vara i en helt ny modell. Förhoppningsvis på plats när styrdokumentsförändringarna kommer. Så om vi tittar igenom det här lite snabbt då, det som jag har tagit, vi konkretiserar ihop det lite grann. Så omprogrammering av förskolans digitalisering är två stora saker som är. Vi har ett antal moduler på gång som kommer. Vi har också nya moduler, både kring digitalisering specifikt som sakområde och matematik som bara är på beta-stadiet kan man säga. De här benämningarna, de är också preliminära. Det kan ändras på vägen fram. Jag har också lagt med, vi jobbar på många olika täter. Vi kommer att ta fram kompetensutvecklingsmaterial kring fjärrundervisning. Alltså synkron undervisning med hjälp av digitala verktyg, till skillnad från distansundervisning som är asynkron, alltså inte live så att säga. Där ser vi att det här kan vara en intressant aspekt, exempelvis för att försöka adressera sånt som lärarbristen i våra glesbygdskommuner och så vidare. Vi ser mycket intressant arbete görs längst upp i norr i Sverige kring fjärrundervisning som vi följer noggrant och ska försöka paketera de erfarenheterna och göra dem tillgängliga för andra. Effektivare administration är också en aspekt som vi tittar på och som vi ska försöka arbeta kring. Och det kan ta sig många olika former, men det kommer komma arbete från vår sida eller insatser från vår sida kring det området under nästa år. Så vi har en ganska stor flora av grejer som vi har på gång. Och det var ett stort utmaning för mig vad jag skulle välja att paketera här med tanke på att ni är en väldigt spretig målgrupp från alla stadier och alla nivåer. Men jag hoppas att ni har fått en liten bild av vad det är vi har på gång. Jag tänker på slutet här då adressera skolledarna lite specifikt. Med en insats som heter Leda digitalisering som finns publicerad på Skolverket. Den är också i modulform. Och den riktar sig till de skolor och huvudmän som har identifierat digitalisering i ett utvecklingsområde. I strategin som jag beskrev i början här så står det adekvat förmåga att strategiskt leda digitalt utvecklingsarbete. Skolledarnas förmåga att göra detta är helt centralt för att digitaliseringen ska gå i rätt riktning. Den riktning som pekas ut av Neil och Annika här i stor utsträckning. Så att vi hamnar rätt med de här grejerna. Och då har vi satt samman en insats som är indelad i sex olika delar. Digitalisering i samhälle och skola. Hur ser den här digitaliseringsrörelsen ut i samhället? Och hur påverkar den skolan eller redan påverkar den? Och hur skulle framtiden kunna se ut? Digitalisering och ledarskap. Finns det speciella saker kring att leda digitalisering som skiljer det från att leda annan form av förändringsarbete? Och vad skulle det vara? Jag nämnde tidigare att exempelvis då kollegialt lärande och delningskultur har visat sig vara centralt när man tittar på den forskning som finns på det området. Effektkedjan. Den här insatsen är tänkt att vara både kompetensutvecklare men också processstöd.
Det är alltså ingen teoretisk utbildning, utan här ska man också få göra grejer på vägen och sätta igång sitt arbete med digitalisering. Effektkedjan är ett sätt att jobba med systematiskt kvalitetsarbete och digitalisering. Och den adresserar det som Neil tog upp som är väldigt intressant här på förmiddagen. Att det visar sig att vi allt för oftast börjar med de digitala prylarna och verktygen. Utan att ha en konkret tanke om hur det här ska förhålla sig till målen i slutändan som vill uppnå med digitalisering. Med effektkedjan så bygger man en logisk kedja från de mål jag vill uppnå. Vilka resultat det behöver bli på kortare sikt. Vilka handlingar behöver jag göra, aktiviteter behöver jag göra för att nå de här resultaten. Och vilka resurser behövs för att kunna göra handlingarna. Och allt som ofta så har det visat sig att vi har en tendens att gå på handling alldeles för fort. Och det här gäller väldigt i ännu större grad när det gäller just digitalisering. Och där vill vi försöka adressera att man vänder på det här precis som Neil pratade om. Stoppa in tekniken och det digitala på slutet. När ni har rätt ut vad det är ni faktiskt vill åstadkomma för någonting. Digitalisering och undervisning. Tittar vi på det här förändringsarbetet som Annika pratade om tidigare. Också hon som har skapat materialet i den här delen. Där vi då tittar på det här med förändringsarbete och undervisning. Och hur jag kan få till den här andra ordningens förändring i undervisning. Digitala ekosystem som många kämpar med. Beställa kompetens. Hur många inloggningar måste jag ha för att kunna vara verksam som lärare i den här skolan? 10-15 stycken är inte ovanligt att lärare behöver hålla reda på. Och föra in nationella provresultat i tre olika system. Samma data för att de inte pratar med varandra. Det här är någonting som erbjuder jättestora utmaningar i många skolorganisationer runt om i Sverige. Och här försöker vi ge lite stöd kring hur man kan tänka systematiskt kring det här som är digitala ekosystem eller digital arbetsmiljö. Och sen då så på slutet så ska man komma ur den här insatsen med en utvecklingsplan. En plan om var det är jag ska ta vägen någonstans. Baserat på den här effektkedjan, den här logiken. Vad är våra långsiktiga mål med digitalisering? Hur tänker vi att vi ska komma dit? Utvecklingsplanen då tar man fram indikatorer för att se hur ser vi att vi är på rätt väg och fördelar ansvar kopplat till det. Den här insatsen är då i modulform. Det är också väldigt nytt för hur vi adresserar skolledarna och huvudmän. För det, vi har ingen insats tidigare som just adresserar den målgruppen med modulform. Och det är då individuell förberedelse för att ha kollegialt utbyte. Och sen gör man istället för en lektionsaktivitet så gör ledarna en ledarhandling kallar vi det för. Och sen reflekterar man kring den ledarhandlingen. Så kör man den där cykeln i var och en av de här sex delarna. Och tanken är, och det här är helt centralt i den här insatsen. Det forskningen har visat att en av de absolut viktigaste sakerna när det är att jobba med digitalisering i skolmiljö, det är att hela styrkedjan är på spåret. Där alla ser på det här på samma sätt och har ett gemensamt språk och ett sätt att förhålla sig till digitalisering som man tagit fram gemensamt. Därför så kommer den här insatsen, vi förespråkar tungt att inte bara skolledarna går i det här, utan också representanter från huvudmännen som är relevanta. Det kan vara förvaltningschefer, IT-strateger, skolchefer, i en drömvärld även politikerna. Men det tror jag kanske är en utopi att få med dem på en sån där. Men det är en väldigt viktig parameter, detta med styrkedjan. Så styrkedjan är en sån central del i den här insatsen, att den är med på spåret. Att insatsen adresserar dem. Att det också är process, att man gör saker så att man verkligen känner att man kommer på rull när man går igenom den här insatsen. Flexibelt, vi vet att man har olika förutsättningar för att jobba med det här. Och då måste man kunna också laborera lite grann med hur den är utsträckt i tid och hur vi gör med möten och innehåll och så vidare. Och vi har byggt in en viss flexibilitet här som kanske inte finns i saker som matematik och läslyft. Och den här insatsen den är redan publicerad och finns på plats. Och det som kommer under nästa år, riktat till skolledare, det är en insats som heter förändringsledning. Om man då tänker sig att det här ska reda ut vad det är vi ska göra, där vi har en utvecklingsplan på slutet, så ska förändringsledningen hjälpa till med huret. Förändringsledningsinsatsen är inte styrd att vara handla om sakområdet digitalisering. Utan den kan egentligen röra vilket kan nyanländas lärande i elevhälsa. Och arbetet med den här förändringsledningen påbörjade vi förra veckan egentligen. Men sikta på att den här ska få vara ute under nästa år på plats. Jag tänkte avsluta lite grann med att säga skolans digitalisering är inte ett IT-projekt utan ett förändringsprojekt. Jag kom på den här med tanke på det som pratas om här på förmiddagen. Skolans digitalisering handlar om att förändra arbetssätt och processer så att vi blir effektivare eller höjer kvalitet. De digitala verktygen, de digitala resursernas roll i det här arbetet är att göra de nya arbetssätten möjliga så att vi kan få högre effekt, att accelerera de här effekterna som vi vill uppnå. Det är så vi måste tänka som ledare
om detta med skolans digitalisering. Det kan vara lite av en tankevurpa för många. IT-prylarna och grejerna, det är någon form av grundfundament bara. Det är där någonstans resan börjar när det är på platsen. Det kan vara nog så utmanande att få det på plats. Men det är där det börjar någonstans. För det här är ett förändringsprojekt, precis som de sa på förmiddagen. Ja, nu fick ni en rejäl duvning. Prata hård i nacken på det. Strategi, styrdokument och kompetensutveckling. Jag körde på, jag hoppas att alla har sett att de har fått någonting med att jag har berört det med någon form av kompetensutveckling som ni känner kan trigga er lite grann. Och vi har mer på gång. Skolverkets engagemang på området skolans digitalisering, det är långsiktigt. Vi kommer öka det engagemanget ytterligare de kommande åren för att stötta skolan i att hamna rätt med detta. Och det engagemanget det kommer att bestå både i insatser i form av kompetensutveckling men även på andra områden som rör skolans digitalisering. Så Skolverket har ett långsiktigt engagemang i det här. Och en av de viktigaste parametrarna som vi tittar närmast på, det handlar om likvärdigheten kopplat till det här. Och den har säkert hört generaldirektören, det tar han upp i stort sett varje intervju, detta med likvärdigheten. Det är en av de sakerna som han trycker absolut mest på. Och det har vi att jobba i den linjen när det gäller även digitalisering från Skolverkets sida. Ja, det är Karl. Visst var det roligt? Du har ju varit huvudman, eller en del av en huvudman tidigare. Ja, precis. Och du har jobbat med skolledning. Mm. Om vi föreställer oss en liksom hypotetisk nära framtid. Karl har alltid jättesvåra frågor. Ja, det är skitroligt det. Mm. Om vi föreställer oss en hypotetisk nära framtid när du inte är på Skolverket. Ja. Ja, utan du råkar ha blivit huvudman i en skola som inte liksom har kommit särskilt långt. Mm. Mm. Vad skulle du göra då? Jag tyckte att det var väldigt bra det Neil sa. Han hade haft en sånt där skifte med hans mindset kopplat till digitalisering. Som handlade om att, och det här är egentligen, det här är inte unikt för digitalisering. Vad vi än vill åstadkomma för förändring i skolan så har det en förmåga att cirkulera kring skolledaren. Det är där det, liksom, det blir någon form av nav, oavsett vad med. Lärarna är enormt viktiga och alla andra yrkeskategorier i skolan också. Men när det gäller just det här med att vi vill åstadkomma någonting som inte, komma till en plats där vi inte är nu, då blir det liksom, skolledaren blir helt centrala kopplat till det. När det gäller skolans digitalisering, den här förändringen i samhället, den har ju påverkat alla delar av samhället och skolans digitalisering handlar om arbetssätt och metoder och så vidare. Det är en förändringsledning. Det gör att man kan inte skjuta över ansvaret till IKT-pedagoger, IT-strateger, utvecklingsledare. De är jättebra resurser, men varje chef i styrkedjan måste ta ansvar för det här området så att det blir bra. Vi måste vara kritiska i vissa områden, vi måste tänka rätt, vi ska lyssna på sådana personer som Neil som har ett mer kritiskt ingångspunkt till många olika grejer som vi har gjort tidigare. Och samtidigt också ta del av Annikas erfarenheter av att verkligen lyckas med att komma vidare. Så att det är ledningen som jag tänker att jag skulle adressera först då. Skolledarna helt enkelt. Men göra det med hela styrkedjan. Det är inte bara med skolledarna. Och med hela styrkedjan, för de som inte är bekanta med det begreppet, ja. Vad menar du då? I det här fallet så pratar jag om det som skolledare och huvudmannanivån och kanske politiker. Men styrkedjan egentligen skulle lika gärna kunna omfatta lärarna också. För lärarna är en del av den styrkedjan. Tar man STL-projektet som Annika körde igång så en av framgångsfaktorerna är att man har engagerat styrelsen från lärare hela vägen upp till politiken. Där har man fått hela den kommunen att gå i en viss riktning på alla de nivåerna. Det är en av framgångsfaktorerna för det här projektet. En sak som blir tydlig i Skolverkets och regeringens intentioner med det här arbetet är ju att ni adresserar de här förändringarna både hur-frågor och innehållsfrågor. Alltså frågor om så här, hur går det, liksom, hur ska lärande gå till i form av prylar i klassrum och wifi och sånt. Det adresseras ju i någon mening när det kommer till liksom, texterna för vad en huvudman faktiskt ska liksom, ha för miniminivå. Mm. Har du tänkt på strategin? Eller? Ja, likvärdig tillgång. Ja, precis. Ja. Likvärdig tillgång. Yes. Och då angriper man ju de här frågorna lite löst kan man säga. Men en stor del av det ni pratar om, det är ju innehållsfrågor. Alltså vad ska vi lära oss för någonting? Mm. Min uppfattning är i varje fall att vi tenderar att liksom prata om digitalisering som en stor sak. Att digitalisering av
hur vi skapar wifi i ett klassrum eller något sånt där, kontra programmering eller federerade identitetshantering eller vad det nu kan vara. Att vi pratar om allt detta i en enda stor grej och så blir det liksom lätt förvirrat vad vi egentligen menar. Hur tänker ni på Skolverket kring när ni pratar om digitalisering? Menar ni alla de här olika sakerna då? Ja, tar vi det som vi benämner som skolans digitalisering, så är det, den spänner ju över en enorm spännvidd. Det handlar ju inte bara om undervisning eller lärandet, utan det handlar om alla aspekter av att bedriva skola. Om det så handlar om ett mottagande av nyanlända eller om det handlar om elevhälsa, administration. Alla de aspekterna av att bedriva skola är påverkade av digitalisering. Och vi har princip eller policybeslut på skolutvecklingsavdelningen på Skolverket att digitalisering måste beaktas när vi tar fram alla former av insatser. Och inte på det här liksom okritiska sättet att vi bara ska stoppa in det för att vi ska stoppa in det. Vi måste titta på digitalisering för att vad det är vi försöker skapa för någonting och se hur påverkas det här vi försöker skapa, det här området som vi försöker skapa av digitaliseringen. Positivt, negativt, kritiskt eller som en accelerator. Så att när vi pratar skolans digitalisering då spänner det över en stor spännvidd. Jag förstår att det kanske kan vara förvirrande. Ibland. Och sen är vi inne och tassar framförallt i strategierna på det här som är då IKT i skolan, IT i skolan, prylarna, infrastrukturen, grejerna. Men vi ser att det är ett grundfundament och det finns en likvärdighetsfråga där kopplat till om eleverna får förutsättningar att bygga den digital kompetens som beskrivs i styrdokumentet eller inte. Det är i viss mån framförallt i de högre åldrarna baserat på att det finns prylar på plats. Lars. Men det är tuffa utmaningar kring ekonomin i det här. Det är vi fullt medvetna om. Tusen tack för att du pallade till. Tack så mycket. Härligt.